Ja, vi skrattade båda två, fast du har sett den många gånger. Jag skrattar fortfarande, det är kul. Välkommen hit på Harpars, som alltså spelar den här kvinnan i filmen som ju så många har tagit till sitt hjärta. Ja. Men du, alltså man ska väl säga väldigt kort för de som händelsevis varken har läst boken eller sett filmen, så är det ju den här hopplösa mannen som är väldigt ledsen, Ove. Mm. Han har förlorat sin fru och han vill fortfarande ha en plats i det här området. Men ingen verkar gilla honom. Men det vet vi inte än. Så vi inte ska... Att han vill ha sin plats, ja, men det vet vi, det vet vi ju. Men ingen gillar honom, kan vi också honom, mycket kan man säga. Han är sur och jobbig, ja, och ordnings... Och den där gubben har man ju träffat några gånger i verkligheten. Ja, det är så roligt att alla har gjort det. Jag tror det var bara jag som hade gjort det. Nej, det är honom känner man igen. Alla har gjort det, ja. Men... Och då får du den här rollen där du spelar det du från början är, kan man säga. Ja. Invandrare, och du tvekade först. Jag tvekade jättemycket för att man vill ju inte komma in och göra en stereotyp och bli sedd ur en vit människas blick. Och skapa en stereotyp för att rollen redan, eller förstärka en stereotyp. Vilket redan man, det är det absolut farligaste, det är fällan man kan hamna i, och den är så lätt. Mm. Så att först var jag så här, jag tvekade jättemycket och sen så gick jag dit. Så det har varit några vändor i mitt huvud, så här, hur gör man en människa av en stereotyp? Mm. Och det tycker jag till slut lyckades vi ganska bra med. Men det är en uppgift som inte bara jag ensam kan bära i samhället eller i all konst jag gör, utan det är ett kollektivt arbete där jag behöver hjälp och från vilken blick jag blir sedd. Men hur, vad använder du? För jag vet att du hade synpunkter på rollen. Ja. Och det som är en sak som är så bra, som man direkt märker i den här scenen, det är ingen Rinkeby-svenska. Nej. Den är viktig, den detaljen. Det är jätteviktigt. Mm. Det var väldigt skönt, för att vi hade liksom högt i tak och kunde prata om det med Hannes Holm och Rolf Lassgård redan från början. Så vi var alla, vi ville samma sak. Så redan där kände jag så här, okej, men då är det lugnt. Men vad händer med resten? För att det är så otroligt många människor inblandade i film. Hur ska hennes hem se ut? Hur ska hennes smink se ut? Vad ska hon ha för smycken? Alltså varenda liten detalj blir viktig för att... En markör. Det blir markörer också. Mm. Det blir förstärkt så mycket i film. Mm. Om till exempel har hon en matta på väggen. Ja, min mamma har en matta, men jag har inte det. Alltså, då blir det så starkt liksom, vad som är vad. Och där kände jag så här... Jag brukar säga att jag fick arbeta dubbelt i det här fallet med glädje. Men då måste man ha koll på det. Jag kan inte bara komma till set och känna mig så här, ah, men det här är mitt hem. Utan varenda detalj blir otroligt viktig. Men vad hände med dig när du gjorde det? För du måste ju ha fått syn på alla de här detaljerna längst resans gång. Ja, och ibland kanske så här, och också statister som är med. Liksom, kan någon spegla mig? Eller bara, det är bara vita statister vi har. Mm. Alltså, det plötsligt så börjar man liksom... Jag kan inte heller bara bli den enda representanten liksom, i en film. Vilket sådana saker var, det var lite känsligt. Liksom. Men det är ett stort ansvar. Och mycket av en integrationsfilm blir absolut, det ju. För absolut. Det visar ju att man skollar ju bort och skollar bort. Och så blir det människor. Är det två människor som möts. Liksom. Som är rätt lika, rättframma och tydliga. Och vi har en scen till. Du behöver inte vara orolig att vi ska avslöja någonting. Men vi måste visa en scen. Jag visar det utvecklas deras relation, kan man säga. Kul att se det. Ja. Stöd! Här! Bra. Stäng av. Nu kan du fick parkera också. Vadå, var det där bra? Jag körde ju precis in i en bil. Ja, inte gör det nog heller. Det var ju en Volvo. Vänta här nu. Jag ska fixa en grej. Mm. Ja, det uppstår verkligen en relation som är så man blir varm om hjärtat. Men du, din resa genom det svenska samhället från det du var liten har du säkert också haft god nytta av, användning av. För att du kom ju hit som, hur gammal var du? Jag var 10. 10 år? Ja, ganska gammal. Ja, just det. Då hade du redan mycket av ditt hemland i dig och din kultur. Jättemycket. Mm. Så att det var också en ålder där man är väldigt känslig. Man ska precis gå in i puberteten. Det är liksom, allting blir också så förstärkt och blir så stort med identitet. Mm. Vem man är, hur plötsligt liksom, vilken roll ska man ta i samhället. Jag återkommer alltid till det här, vems blick blir man sedd av? Liksom. Vems blick blev du sedd av, tyckte du, när du var 10 år? Alltså det var ju, när jag var just 10 så förstod jag ju inte så mycket. Där var det bara så här, att försöka på något sätt smälta in
vilket man liksom inte riktigt gjorde. Och man märkte också skillnaderna ganska tydligt, liksom, att man var någonting annat. Och sen när vi kom hit 89, det var ju ganska hårt. Det var ju Lasermannen-tiden, det var Bert Karlsson, det var... Lite likt den tid vi lever i nu. Det var väldigt likt den tiden vi lever i nu. Så det känns för mig allt det här liksom en sorts upprepning av allt jag har hört i mitt liv. Så här, flyktingar är så här, invandrare gör brott, samhället kommer kollapsa. Så det har jag liksom burit med mig. Och det var också så här, vi gick ut och det var nazisterna ute på stan och så gick man runt och jagade nazister och det var liksom man... Risken blir då att det blir två grupper som ställs mot varandra. Ja. Men du har ju ändå gjort din egen integrationsresa med dina glasögon som är ganska intressanta, för att du gick in i kulturvärlden, teatern blev liksom din väg in. Det blev min... Och då är det så att du kommer från en kultur i Iran där alla har en slags bildningskultur oavsett klass. Mm. Vi satt och pratade om det innan. Ja, men det tycker jag är så fint, just det här med den persiska kulturen. Är någonting som jag strävar efter. För när jag kom in i liksom, kulturvärlden här, från det att man kom in på scenskolan så gör alla en klassresa in mot eliten. Nu gjorde jag min resa, jag kan bara prata om min resa. Mm. Och det är liksom en ganska vit värld, och ju högre man uppkommer, ju vitare och manligare är det. Och så det är någonting som vi kan återkomma till. Men för att knyta tillbaka till den här persiska kulturen, där poesin tillhör alla, den har ingen klass. Den tillhör, poesin, Rumi, Hafiz, allting, liksom bildningen tillhör alla. Det är ingen som äger den och säger att det här är sanningen, så här tolkar jag den här poesin, det är min sanning. Och jag tror att det är därför också vi är ganska många iranier som håller på med kultur i Sverige. Jag tror att det ligger oss väldigt lätt, oavsett klass. Och det blev en ganska stor chock för mig när jag kom in i kulturvärlden här och märkte så här, gud, här är det liksom nästan, man måste nästan ha det i bagaget för att överhuvudtaget få tillgång till kultur. Annars, för det liksom, blir bara smalare och smalare. Det blir bara mer snävare och snävare och snävare. Liksom. Och min dröm är någon gång att kulturen ska tillhöra alla. För den ska liksom ligga före samhället. Men där har du brottat dig in. Du är gift med en berömd teaterregissör, Linus Tunström, som är på Uppsala stadsteater. Och där är ni båda två på Guldbaggegalan. Oj! Ja, snygga! Tjusigt! Ja, vad snygga. Ja. Och du var ju nominerad där för kvinnliga biroll. Men det är ju också så att du valde ändå det här för det var ett bra uttrycksmedel. Och du kan ju påverka. Att komma jag har in ju i förstått att jag kan göra det nu. Men det har tagit lång tid att hitta sin plats i det. Det har tagit jättelång tid. För mig har det liksom... Det är nu 8 år sedan jag gick ut. Alltså är det 13 år sedan jag hittade in till liksom teatern. Som har varit min absoluta räddning. Och jag har förstått nu att jag kan förändra. Att jag måste inte vara läkare för att kunna förändra världen. Eller politiker. Ville dina föräldrar det istället? Alltså nej, det ville de inte. De ville nog att jag skulle... Men så fort jag kom in liksom på själva teaterhögskolan, då var det lugnt. Då var det så här, universitet, det är bra. Högskola, då är det bra. Men innan dess var det liksom inte alls. Nej. Det var så här, du kan... Ja, man har inte gjort den här resan för att liksom kanske hålla på lite grann med sin hobby. Här är du skådespelare och du hade möjlighet att påverka din roll. Det har man ju till en viss gräns. Man påverkar ju ännu mer när man är regissör. Yes. Och jag vet att det är någonting du också vill jobba med och har jobbat med. Exakt. Men innan vi lämnar och visar ett exempel på vad du gjorde så tänkte jag just det här med att den här filmen, En man som Ove, där du fick en stor plattform och når ut till så många människor. Då har du blivit kramad av både Sverigedemokrater och dina egna landsmän från Iran. Ja. Det är intressant. Är det att heta folkkär då? Ja, det är det man undrar. Ja, det stämmer. Vilket jag blev ganska chockad över. För jag tänkte liksom inte i de termerna. Men när det var väldigt många som var så här, jag är sverigedemokrat och jag kan tycka om det ändå. Och då, Hur kändes det? Ja, men på ett sätt så känns det så här skevt. För jag blir så här, är det för att jag är liksom den duktiga blatten? Ja, och då är jag okej. För jag är assimilerad. Mm. Så å andra sidan så tänker jag så här, men jag är ju exakt det där som Sverigedemokraterna vill stoppa. Jag har ju exakt haft den resan. Jag har behövt ha den sociala skyddsnäten, annars hade jag inte kunnat. Men det jag ger tillbaka till samhället är ju liksom dubbelt så mycket mer. Så då blir det slint i mitt huvud, liksom, exakt hur vill ni ha det? Du kanske kan förändra deras sätt att se på många. Jag hoppas det, för att det är liksom inte, invandring är inte bara kollaps, det är också en vitalitet.
Vi har ett litet klipp ifrån en film där du regisserade, Rinkeby svenska. Ja. Och vi ska titta på det. Ja, spännande. Okej, kan man göra så här? Vi säger... plötsligt glider jag i stan. Glider är mycket bättre. Glider är bättre. Ja, glider. Ja, det tycker jag. Det är skitbra. Lever du där inne? Ja, jag står på benen. Är det jättebra. Okay. Vet du vad? Kära du, jag tror att jag och Petter ska försöka ge dig lite bättre regi, helt enkelt. Vi gör så här. Jag vill att du prövar en grej. Jag vill att du prövar... Prova Rinkeby svenska. Rinkeby svenska? Menar du? Alltså jag har aldrig varit i Rinkeby. Nej. Det är också kul. Men du, det är ju bra. Vi kan väl säga att det var Jonas Malmsjö och Närmast kameran. Ja. Och så var det Nanna Bondell. Och Jens Olin. Ja. Och det är ju också intressant hur präglade vi är från båda håll egentligen. Precis, precis. Och återigen, vad vi förväntar oss, vilka stereotyper vi vill upprätthålla. Och allt som vi har inpräntat i skallen av normer och strukturer. Vad har du för stereotyper av svenskar då, som du har fått förändra? Nej, men det är väl lite Ove. Det är Ove som blir alla svenskar är lite Ove. Lite Ove finns det. Det är därför jag blev så chockad att svenskarna har träffat Ove också. För mig var det så här, den här rassegubben liksom, som finns där. Fast nu vet jag att det inte är så, men... Det har varit lite olika, för det har varit ena svensken i kultursfären, så har det varit liksom gemene. Det var de där grabbarna vi såg där. Det var liksom lite de grabbarna vi såg. Så det har varit två sorters olika liksom, svenskhet man fick förhålla sig till. Och det har ju varit en kamp för mig så här, när man var yngre och var helt färsk i det här. Vem ska jag tillfredsställa? Vilken bild? För det är det som är så farligt liksom, när man blir in the stab och med rasifiering. Mm. Att man till slut börjar göra det till sin identitet. Det är det jag försöker att bryta mig ifrån. Men då är det den gemene svenska varit så här, men du, det här för mig och kultursfären varit så här, men det är snick om du, och då börjar man reproducera det. Mm. Ja, det är bra att få syn på sig själv också. Man måste börja där. Men absolut, jag går också runt med fördomar och tänker liksom att så är det inte så. Nej. Då blir jag glad och överraskad. Du, jag vet att kommer man från sådana förhållanden som du gjorde som barn, så förmodligen så hinner historien i kappen någon gång. Och det gjorde den för dig också. Mm. Du fick barn själv. För mig var det när jag fick barn, det var en chock. Jag trodde aldrig att sådana starka känslor liksom skulle komma tillbaka. Helt plötsligt så började liksom döden göra sig väldigt, väldigt närvarande. Och jag tänkte, började tänka på min mammas resa och liksom när de skyddade oss när det var krig. Och det blev för mycket. Jag klarade liksom inte nästan av att åka. Jag kunde inte hantera det. Det var väldigt, väldigt jobbigt. Och fortfarande än idag när jag ser vissa bilder, det, liksom jag, det går för djupt in. Jag pallar inte det. Hade du stängt av väldigt mycket? Jag måste ha gjort det. Ja. Jag måste ha gjort det. För att det gör man väl för att överleva. Mm. Eller hur? Det man liksom, behöver förmodligen det också. Och förmodligen. Och så kommer det ju liksom i kappen. Så där, minst när man avnar sitter där i Södermalm och är liksom lycklig. Och så kommer de här grejerna. Liksom. Mm. Och, hur hanterar du det då? Det är förrän nu jag har egentligen kunnat prata om det. För att jag gick och bara var väldigt, väldigt stressad över att jag skulle dö och det här barnet liksom vad skulle... Det var ju att gå i terapi och prata. Mm. Det finns jättemycket professionella människor man kan prata med och prata om det liksom. Liksom fick du ihop dig själv på ett annat sätt sen när du mötte de här minnena och sen den du är här och nu? Alltså, ja, jag blev på något sätt att jag accepterade mitt mellanförskap mycket, mycket mer. Att jag var så här, ja, jag kommer nog aldrig vara... Hur mycket än jag så här vill någonting med mitt barn. Jag kommer inte vara min mamma. Jag har inte gjort en resa hon har gjort. Jag har gjort en annan resa. Och nu sitter jag här. Jag är där jag är. Och jag har ett mellanförskap. Och på något sätt accepterat. Det är en identitet det. Mellanförskapet. Som kan vara väldigt bra. Det är som kan vara som väldigt bra vara men som kan också vara väldigt tom. Ja. Det kan också vara som så här medelklassen. Att det är så här, på något inte. Sätt man vet inte riktigt om man går där. Mm. Men jag försöker väl använda det på något sätt i mitt konstnärskap. Och du ska regissera mer. Jag ska regissera mer. Där får du tid att göra och möjlighet att göra det här precis, mellanförskapet. Precis, och gå och liksom tänka och fundera.
För det är ju den utmaning Sverige står inför idag, att det kommer bli väldigt många människor som känner så. Ja. Och medelklassen tror jag också har den där precis grundkänslan, så precis, du kommer nog träffa många av dem, ja, och också. Jag tror också, en av anledningarna, inte jag politiker, men jag tror en anledning av högerextremistiska grupper kan också vara för att bibehålla en viss identitet. Alltså någonting att hålla fast vid, mm, och liksom så här gör vi, det här är vi. Vilket jag tycker är sjukt farligt för samhället, för att det blir också, så får säga att det här är vi, det här är vad vi gör, så försvinner all vitalitet i samhället och framåtrörelse. Jag tror att kulturen och konsten kommer att bli väldigt viktig för att uttrycka den här komplicerade tiden vi lever i nu. Jätteviktig. Där ingen vet riktigt hur man ska förhålla sig. Ja. Så ja, det är liksom det enda varandet. Alltså konsten och kulturen måste ligga före vetenskapen, för vetenskapen är så fast, men idag är det tvärtom tycker jag. Vetenskapen kommer med massa nya balla grejer och forskningar och saker de hittar på, medan konsten är liksom blir bakåtsträvande. Mm, konservativ. Och det här ska vi liksom ändra på. Ja, du kommer göra stor nytta säkert. Ja, det hoppas jag. Under tiden går folk och tittar på En man som Ove, man som och förmodligen så kommer den påverka integration. Jag hoppas det. Vi är alla människor med ganska liknande uppsättning. Jag tror att Rolf Lassgård har gjort en hemlig integrationsfilm. Så att ja. Jag ska prata med honom imorgon, han kommer hit då. Ja, vad kul. Ja, om att du har varit här och vad ni gör för integrationsresa. Kul. Tack för att du kom hit. Tack själv. Tack.